Jag vet inte varför jag återvände hit. Ibland gör man saker man inte förstår. Jag räknar med att ingen skulle känna igen och veta att jag hade bott här som liten. Det fanns stunder då allting fanns. Då tiden och sinnena inte satte några gränser och musiken kunde röra sig fritt mellan himmel och jord. Då var jag inte längre dirigent. Då var jag en del av en stor ström som var större än allt annat, som omslöt allt. Det var som om deras röster kom till mig och bar mig till sig. Man är färdig när man kan höra sången. Det var Tores mörka röst, Gabriellas sång, så stark, så sårbar på en gång. Inge, Arne, Sigurd, Olga, Flora, alla var där. Och så Lenas ansikte. Kära älskade ängel, förlåt mig, jag måste gå nu. Ta vara på det, min kär. Du är allt. Allt jag lämnar efter.